Ja, tjena. Välkommen till Tullens garage. Det här kanske blir en liten kortisvända det här, men jag tänkte jag ska byta lysrör här i nere i farsans garage. Jag har köpt några LED-lysrör, så jag tänkte vi provar väl med det. Men först lär jag tanka i den här så får lite värme inne här. Men ni får väl hänga med på det då, på en timelapse på det. Oj, det var lite bökigt. Nu ser jag att jag har satt några fel där. Men jag jäklades där med de sista. Men jag sätter väl lite och det lyser väl överallt i alla fall nu då. Vart lite mer ljus tycker jag. Men inte så mycket. De här lyser ju runt omkring dem. De här, jag tänkte på ett par osram annars, de är ju... lyser ju bara åt ett håll. Jag vet inte vad de här hette. Noxion Advant LED Tube. Det är 17,5 i alla fall istället för 34 watt. Så det kanske blir någon sparning då. Eller 36 watt ersättan. Jag tänkte ju det när det stod så här 200 grader där. Att den skulle ju som vara spridning åt ett håll bara. Men det verkar ju inte vara på de här. De här lyser ju åt alla håll. Så då var det väl lite fel då tyckte jag. Jag tittar ju på vad kan de här vanliga lysrören, kan det vara 36 watt, 3000 lumen kanske, och de här de är 1700-1800, men om man lyser halva röret bara, alltså neråt då, så tänkte jag att då skulle det bli bra, men så är det ju på Ostrams i alla fall. Men så var det tydligen inte på de här. Ja, men jag lyser överallt i alla fall nu. Så det var en snabbis från Tullens garage. Prenumerera på kanalen så ser ni snart att vi håller på lite här. Japp, gör så. Hej!